Idag så ska vi göra referat. Så det här är arbetsordningen. När ni ska jobba med ett referat så läser ni först igenom texten och läser igenom nyckelord. Det är väldigt lätt när man gör referat att man följer artikeln från början till slut. Och då blir man väldigt lätt textnära. Om man är textnära på nationella provet så blir det E och D. Så därför, när ni har tillsammans då stryker under, eller ni kan stryka under nyckelord var och en för sig. Sen ska ni diskutera vilka nyckelord hör ihop. Därför att många nyckelord kan man klustra ihop. Den här artikeln handlar om att det är vanligare att avsalta havsvatten. Och om man stryker under nyckelord lite här och där så kanske man kan se att det här nyckelordet hör faktiskt ihop med ett nyckelord här. Till exempel är den här artikeln inte uppdelad i för- och nackdelar. Men när man läser den här så kan man se att författaren har för- och nackdelar med hur man avsaltar havsvatten. Och då kan man göra en egen struktur som inte följer den här strukturen. Mer fördelar och nackdelar. Sen kommer även i den här att det finns olika hårda regler när man ska avsalta havsvatten. Så alltså, punkt nummer 2, vilka nyckelord hör ihop? Går det att klustra ihop dem? Är ganska viktig. Därför då ändrar ni strukturen så att ni inte följer den här slaviskt, utan ni ser att det finns en idé och sen så kan ni framföra den idén. Ni kan också sen på punkt 3, i vilken ordning vill du ha klustren? Då kanske ni väljer att ta fördelar först, nackdelar sen och sen så tar ni alla regler. Och inte följer ordningen som är i artikeln. När ni har kommit så långt så att ni märker att ni har fått en slags struktur, då kan ni se, finns det några passande citat? Är det så att ni vill ha citat med? Sen börjar ni skriva. Börja med korrekt källhänvisning. Ni skriver referatet, ni har med passande referatmarkeringar. Och här så kan ni alltså ha första stycket i källhänvisningen. Artikeln vanligare att avsalta havsvatten av Madeleine Johansson. Sen inom parentes, den 22/3/2019, syre. Påstår Johansson att, eller påstår författaren att. Det är alltså att ni har en källhänvisning. Ni måste ha namn på artikeln, ni måste ha med datumet och var man kan hitta den. Och här är det tidningen Syre. Ni ska skriva med egna ord, men det gör ni eftersom ni har klustrat ihop och använt nyckelord så kommer det bli egna ord. Ni ska återge texten korrekt och objektivt. Ni hittar enstaka citat, använder situationstecken och exakt återgivna. Referatmarkeringar, då kan ni säga så här att hon heter ju Madeleine Johansson, så då kan ni säga Johansson menar att, Johansson hävdar att, Johansson påstår också, Johansson avslutar med, ni ska alltid ha efternamnet, för- och efternamn eller bara efternamn, inte bara förnamn. Enligt Johansson kan detta leda till, Johansson föreslår, Johansson poängterar, hon betonar, lyfter fram och förklarar. Om ni varierar referatmarkeringarna, ni klustrar ihop på ett eget sätt så att ni får en egen struktur. Och om man skulle göra så i nationella provet, då skulle det stå att eleven har en ypperlig referatteknik. För då använder ni egna ord, egen struktur och ni får med det viktigaste.